1. 2. Kör! De är igång mot ledningen nummer 3, Neon Tabak. Följer som andra gör ett Obelix Rex där som tredje, nummer 2, Ängsdotter. Snabbast från tilläggsvolten 9, Isolon Durin. Som nu är uppe som tredje, samtidigt som Obelix Rex går ut i ett andra spår och försöker överta ledningen. Gör också så nu med dryga 2300 meter till mål. Orkar upp för Odin av Sola. Där som fjärde finns nummer 8, Klack Victor. Vi har där också Borking. Vi har i andra spår nummer 5, Dans Mysak. Nu kommer upp till 500 meter, nummer 1, Obelix Rex kommer dit, har öppnat 500 på 1.33,5. Fram som första häst i andra eller tredje spår, nummer 9, Isolon Durin. Där bakom 2, Ängsdotter, 7, Läckra Lennart. Där invändigt nummer 4, Borking, har på utsidan 10, K Apital. Där också bakom dem nummer 11, Höjby Anders, Dans Mysak. Vi har där också Hivo Viking. Längre ner också 15, Alina. Där har vi också 12, Bardo Fjällsvarten. Där framme leder nu med strax passering 1000 meter nummer 1, Obelix Rex. Där bakom Neon Tabak, Isolon Durin är som första häst i andra. Vi öppnar varvet på 1.32,0. Lennart är fortfarande i det andra paret utvändigt, tredje invändigt, 2, Ängsdotter. Tredje utvändigt hittar vi K Apital. Invändigt Höjby Anders. Där har vi 8, Klack Victor, Ibo Viking, Dans Mysak, Espe Wilde. I andra spår där också Vardo Fjällsvarten. Vi har strax avverkat 1500 meter. Fortfarande har vi ett Obelix Rex i ledningen. På väg fram i spåren provar då nummer 12, Vardo Fjällsvarten. Och det kan upp för Läckre Lennart. Fram då som tredje nummer 10, K Apital. Fram i tredje spår då nummer 12, Vardo Fjällsvarten, har i sitt släptåg nummer 8, Klack Victor. Ut och i tredje Espe Wilde, men det är långt fram till ledande nummer 1, Obelix Rex, som nu går ut på den sista borta långsidan. Isolon Durin är på utsidan som tredje, K Apital. Där bakom följer också Dans Mysak. Vi har nu fritt spelutrymme för nummer 4, Borking, som är snabbt upp och galopperar ledande 1, Obelix Rex. När vi har avverkat 2000 meter på 32,6, då har vi en ny ledare i form av 9, Isolon Durin. Upp där på utsidan nummer 4, Borking. K Apital är nu som tredje. Vi har också nummer 8, Klack Victor, som försöker att förbättra sig i spåren. Så även Ibo Viking. När vi nu har de 400 meter kvar, 9, Isolon Durin leder. På utsidan finns 12, Vardo Fjällsvarten, galopp Dans Mysak. Luckan har kommit i kön för nummer 11, Höjby Anders. Vi har Hibo Viking i tredje spår, fjärde spår. I femte har vi nummer 11, Höjby Anders. När vi nu kommer in för upploppen och galopperar Isolon Durin. Mitt i banan 8, Klack Victor med grepp. Vi har också där långt ut nummer 11, Höjby Anders. Mellan hästar Hibo Viking. Klack Victor, Hibo Viking, sida vid sida 8, Klack Victor har ett grepp här invändigt för nummer 14, Hibo Viking. Mats Ljuse 8, Klack Victor för 14 och 4. Och i cirkeln sitter då en avkomma, som man kallar det då, till Jocke och som morsan här då. Berätta, du har vunnit lopp, var det för några veckor sedan, och namnet var? Hanna Reiser. Hanna Reiser, ja. Om man tittar på den här då, han har börjat på utvecklas. Ja, han travar ju inte 100 alltid, men när han väl gör det och då travar han bra och han kämpar alltid. Det är 2,6 är hans grej. Så han får bara springa på.
Alltså, ljusepojken, när han kom in, var han nöjd? Ja, han var nöjd. Och ska du nu åka till Rom och köra, så vi får väl hoppas att de kör för sist, grabbarna. Men du kommer att fortsätta ägna dig åt att köra naturligtvis. Ja, precis. God tur. Tack.